Hjärtligt välkommen, Olof. Tack så mycket. Nu ska vi se. För då ska vi se om du kan dela skärm. Eller att vi kan... Här. Ja. Varsågod. Precis. Jag har inte tänkt att ha någon särskild PowerPoint eller så, utan det kan funka bra så här den här gången. Jag berättade att du kom nyligen från USA, så att det är bara så fantastiskt att du kan vara med. Ja, jag har börjat komma lite i ordning med jetlaggen i alla fall, så att det är bra. Och jag har sagt till i den agendan att du skulle ju ta utifrån, alltså samvetsfrihet utifrån kyrkohistoriskt perspektiv och även nämna lite grann om dagens situation, så att varsågod. Ja, men tack för det. Fint att kunna vara med så här lite på distans då. Och det var min enda möjlighet den här gången i alla fall. Men för er som inte känner mig då, så heter jag Olof Edsinger. Och jag sitter nu hemma i Storvreta, där jag bor med min fru och tre barn. Och jag jobbar ju då som generalsekreterare för Svenska Evangeliska Alliansen, så det är min hemvist där. Och vi finns ju med som en aktiv röst i den offentliga debatten, bland annat det. Och där har vi lite olika områden som vi prioriterar. Och ett av de här områdena är just det vi kallar för religions-, yttrande- och samvetsfrihet. Så det här är frågor som vi följer och har följt under ganska lång tid. Och särskilt dock in de här så kallade samvetsfrihetsfallen som var uppe för några år sedan då. Med Elinor Grimmark och Linda Sten så försökte vi också vara aktiva både i delvis i kyrkans värld och i sekulära medier kring den frågan. Jag kan också hälsa från min kollega Jakob Rudenstrand som har skrivit en bok som ganska nyligen kom på Timbro som heter Den första rättigheten, som handlar just om religionsfrihetsfrågorna. Och det kan ju vara ett tips för er som vill fördjupa er mer i de bitarna. Samvetsfrihet är ju en bit där bara förstås, men han skriver om ganska många olika saker där. Och jag tänker att det här med samvetsfrihet är ju intressant på många sätt och det är någonting som går tillbaka egentligen redan på den kristna kyrkans första tid. Vi som kan Bibeln lite mer kanske dras till minnes en berättelse väldigt tidigt också i Gamla testamentet som berör de här olika dimensionerna. Det är ju barnmorskorna Schifra och Pua, de som vägrade att lyda när farao beordrade att alla nyfödda barn skulle dödas, som gossebarn då, som föddes av israelitiska mödrar. Ett tidigt exempel på civil olydnad då, som också berör det här med frågan med födelse och död och sådant. Annars så tänker jag, om jag tittar på Nya testamentet, särskilt på en text som vi finner i Apostlagärningarna 4, som också är en sån här text vi ofta återkommer till när vi talar om kanske ska säga gränsen för att lyda myndigheter kontra mer av civil olydnad och kristen sådan. Och det är ju när apostlarna står inför stora rådet i Apostlagärningarna 4. Och då står det så här när man diskuterar med rådet som vill förbjuda de tidiga kristna då från att förkunna om Jesus. Och då säger man så här: tänk efter själva om det är rätt inför Gud att lyda er mer än honom. Vi kan inte tiga med vad vi har sett och hört. Apostlagärningarna 4, 19 och 20. Och det här är en känd passus i skriften, men det som är lite extra intressant tycker jag är att här får vi faktiskt ett embryo till flera av de här grundläggande rättigheterna. Vi har det här med tanke- och samvetsfrihet egentligen implicit när Petrus säger tänk efter själva om det är rätt. Alltså rätten och ansvaret att följa det egna samvetet. Här riktar sig ju Petrus till makthavarna, att de ska tänka efter vad som är rätt. Men i grunden finns det ett embryo här till, som sagt, både tanke- och samhällsfrihet för alla människor. Att varje individ har ett ansvar att själv ta ställning i avgörande frågeställningar. Så det här finns precis i den allra tidigaste kristna kyrkan. Vi har också en bit av religionsfriheten här, och de här rättigheterna hänger ihop. För Petrus säger ju,
om det är rätt inför Gud. Tänk efter om det är rätt inför Gud. Så att det fanns en religiös motivering, om man så vill, till Petrus och lärjungarnas övertygelser. De var överbevisade om att Gud hade handlat på ett avgörande sätt genom Jesus. Och inför de här makthavarna så betonade de att de stod inför en Gud som har skapat världen och som ändå ska hålla hela mänskligheten ansvarig. Och därför kan ingen mänsklig myndighet kräva förbehållslös lydnad. Det finns en högre auktoritet, en högre lojalitet. Man måste lita Gud mer än människor. Och det är ju någonting som förutsätter religionsfrihet. Vi har ju också yttrandefriheten här. För Peter säger att vi kan inte tiga med vad vi har sett och hört. Han hävdar alltså rätten att också fritt få kommunicera sin övertygelse. Inte bara ha den, inte ens bara att agera utifrån den i övrigt, utan också kommunicera den. För om människor inte får dela med sig av det som är av avgörande betydelse i deras liv, då kan vi naturligtvis inte tala om någon yttrandefrihet värd namnet. Här handlar det om det kristna evangeliet, men det är en princip som egentligen kan tillämpas i de allra flesta riktningar. Och det innebär ju också en frihet att kritisera andras övertygelser. Just nu är det ju väldigt mycket heta debatter i vårt svenska samhälle kring hädelselagstiftning och vad för typ av religionskritik som är legitim. Men ur ett kristet perspektiv har man ju sagt att vi som kristna ska ha rätt att säga vad vi tycker och tänker. Men i det finns också en frihet att diskutera och kritisera både kristen teologi och andra synsätt. Och här finns ju än en gång ett embryo till väldigt mycket av det vi idag kallar mänskliga rättigheter och ofta tar för givet på ett sätt som vi kanske egentligen inte borde göra heller för den delen. Men som sagt, för den tidiga kristna kyrkan så blev den här hållningen helt avgörande. Och det var ju inte bara i relation till judiska myndigheter, utan det var ju minst lika mycket i relation till romerska myndigheter. Vi såg det i en opposition mot polyteismen, mot kejsarkulten, som var så stark och utbredd i romarriket. Också intressant nog att man ifrågasatte abort och barnamord, som ju var tyvärr väldigt vanligt förekommande. Det finns siffror om att i det tidiga romarriket så gick det ungefär 140 män på 100 kvinnor i den tid och miljö där den kristna kyrkan växte fram. Och det var ju för att man tog livet av så många nyfödda flickor helt enkelt. Och även aborterna, de kunde ju inte vara könsselektiva på den tiden naturligtvis, men de var ju allt annat än säkra, så att ganska många kvinnor dog ju på grund av osäkra aborter. Så summa summarum så var det i stora delar av romarriket 140 män på 100 kvinnor. Helt förfärande. Men det är klart att kyrkan gick emot det, var också en starkt bidragande orsak till kyrkans tillväxt. Och det är väldigt spännande när man läser Didache, som är den första kristna skriften utanför Nya Testamentet. Den är ju skriven bara några decennier efter evangelierna. Så i kapitel 2, vers 2 i Didache står det så här: du ska inte mörda, du ska inte bryta äktenskap, du ska inte ligga med barn, du ska inte missbruka din sexualitet, du ska inte heller stjäla, syssla med magi eller blanda gift. Du ska inte mörda barn, oavsett om de är födda eller inte. Så i en enda vers så är det ett antal förbud, och de inkluderar förbud mot abort, mot barnamord och mot pedofili. Oerhört intressant att det så tydligt formuleras redan i den första kristna skriften efter Nya Testamentet. Och vi vet ju också att många kristna blev martyrer på grund av den här typen av frågor. Och det var ju särskilt att man opponerade sig mot kejsarkulten, men också att man ifrågasätter det här att särskilt flickebarn sattes ut att dö på klipphällarna eller i skogen. Det var många kristna som blev martyrer för att de protesterade mot den ordningen. Och det är klart att det är väldigt talande att de här frågorna faktiskt är lika relevanta i vår tid. Vi sätter inte ut barn i skogen i Sverige,
Men vi är väldigt frimodiga i abortfrågan i vårt land. Så frågan om de små livens värde är ju i allra högsta grad het och levande också i vår tid. Och vi vet ju också, om vi talar könsselektiva aborter, så är det ju i länder som Indien och Kina en stor övervikt av män i många regioner. Om jag minns rätt så är det 12-15% fler män i både Kina och Indien. Och det blir ganska mycket det på en befolkning av över 1 miljard i båda länderna. Så att det är ju också ett stort problem rent praktiskt att det finns inte tillräckligt många kvinnor att matcha med män, så att säga. Och det är ju självförvaltat i allra högsta grad. Så att jag tycker det är viktigt att vi ser det, att den tidiga kyrkans situation i de här frågorna är inte helt olik vår tid, även om vi gärna vill tänka att det skulle vara så. Och om jag får sticka ut hakan lite, så ser jag det här i grunden som en andlig fråga. Alltså, den här världens första vill ha vår tillbedjan. Där har vi kejsarkulten som vill att vi ska tillbe människor och göra människor, så att säga, gudomliga istället för att ge all vår tillbedjan till skaparen av himmel och jord. Jag tänker också att det finns en dödens ande som verkar i flera av de här andra frågorna och som också bidrar till att det är så oerhört infekterat och svårt att ha ett sansat samtal kring inte minst abortfrågan. Jag ser också en andlig orsak till det. Inte bara, men också. Och jag tänker att det är också en av förklaringarna till den här oerhörda vreden som väcktes också i det svenska etablissemanget kring de här barnmorskefallen för några år sedan. I grunden menar jag personligen att det inte borde ha varit en särskilt kontroversiell fråga. Alltså, samvetsfrihet är inskrivet i Europakonventionen. Här har vi en svensk jurist som i domstol vill få det prövat om det är rimligt att Sverige åsidosätter en lagstadgad rättighet. Och det väcker denna flodvåg av hat och aggression. Och slutar, menar jag, också med ett slags rättshaveri där man överklagar till högsta instans i Europadomstolen, men då får en jävig svensk domare som ansvarig för ett fall som ska pröva Sverige. Och han hade själv jobbat många år för dessutom en av de här anställdas motpart. Så att det fanns ju mycket att invända också mot den juridiska processen. Men det är kanske en side issue i det här sammanhanget. Men jag tror att vi behöver ta med oss flera dimensioner för att läsa av vad det egentligen var som hände kring de här rättsfallen. Det jag också tror kan vara bra att veta och ha med sig när man tittar på frågan om samhällsfrihet i Sverige. Johanna ska ju säga lite mer om den praktiska frågan och relationen till det utifrån att själv vara anställd i vården. Så jag säger inte så mycket om det, utan jag tänker dels att kan vi ha lite av den här kristna i det historiska bakgrunden till att det här är frågor som har följt med kyrkan i alla tider. Men också lite grann på det ganska unika läget här i Sverige faktiskt, det är att vi är ju präglade av en rättstradition som kallas för rättspositivism. Jag skulle tro att många av er har hört det begreppet, jag vet inte om alla är införstådda i vad det betyder, men jag tänkte säga några ord om det. Jag bor ju själv i Uppsala och den här rättspositivistiska traditionen går ju tillbaka delvis på något som kallas för Uppsalaskolan. Vi hade en filosofiprofessor i Uppsala som heter Axel Hägerström. Han verkade mellan 1911 och 1933, så det är länge sedan. Men det finns mycket att säga om Axel Hägerström. Han har haft ett oerhört starkt inflytande på det svenska tänkandet. Och kärnan i hans egen hållning, det var väl att värdeomdömen kan inte vara sanna eller falska. Och jag säger det en gång till. Värdeomdömen kan inte vara sanna eller falska. Han menar att värdeomdömen är subjektiva och beroende av kontext. Går egentligen tillbaka på tänkare som Nietzsche och Marx. Men han ville helt enkelt att världen skulle vara ordnad och politiken inte minst ordnad helt rationellt,
utifrån vetenskapliga principer, och där fanns då inte plats för några objektiva värdeomdömen. Alltså vi talar om en helt materialistisk världsbild, och då finns inte heller någon objektiv grund för moralen. Om man går till en annan viktig filosof internationellt som Immanuel Kant, så grundade han moralen i att det finns en gud. Det är ju trots allt så att även ganska sent i historien har västerländska filosofer gjort en sån förankring, för man menar att det behövs en slags fast punkt utanför subjektet, utanför oss själva. Och även Kant menar då att Gud var just en sån garant också för en slags sammanhängande filosofisk världsbild. Det var just det som Marx och Nietzsche back in the days ifrågasatte, men också då Axel Hägerström. De avskydde ju också alla den kristna tron med dess anspråk på just en objektiv moral. Jag kommer tillbaka till Hägerström, men jag ska också säga någonting om en lärjunge till honom som heter Wilhelm Lundstedt. Jag skulle tro att det är ett ganska okänt namn för många av oss, men han är en av de mest inflytelserika svenskarna under 1900-talet, kan man nog säga. Han var också professor i Uppsala, lärjunge som sagt till Axel Hägerström, men han var då professor på den juridiska fakulteten. Under 2 decennier var han också riksdagsman för Socialdemokraterna, och både som professor och politiker så hade han ett oerhört inflytande, inte minst på folkhemsbygget. Och Lundstedt, han drev den här linjen från Axel Hägerström om att alla metafysiska inslag skulle rensas ut ur den svenska lagstiftningen. Och metafysiska inslag, det är alltså till exempel värdeomdömen. Det skulle bara vara det som går att väga och mäta. Ren rationalitet, ren vetenskaplighet utifrån det tänkandet. Och ett berömt citat av Wilhelm Lundstedt, det är att tanken att en lag skulle kunna kränka en rättighet, alltså att en lag skulle kunna bottna i en metafysisk verklighet, att det finns objektiva rättigheter, den är lika meningslös som en papegojas pladder, sa Wilhelm Lundstedt. Tanken att det ens kan finnas objektiva rättigheter som lagstiftningen ska skydda, det är helt meningslöst. Det är bara vad politikerna bestämmer som är rätt och fel. Och det är en klassisk marxistisk tanke. Makten avgör vad som är rätt. Och det finns ingen högre norm att vädja till. Det finns ingen högre instans, det finns ingen gud. Det finns ingenting utanför det politiska materiella systemet. Och jag kommer snart till varför det här är viktigt för att förstå också samvetsfrihetsfallet. Men jag ska ge ett citat här från Maciej Zaremba som har skrivit mycket, inte minst för tidningen DN. Och han skriver så här om den positivistiska rättsfilosofin. Den revolutionerade i själva verket rättens förhållande till makten. Den vetenskapliga positivismen befattar sig bara med den verklighet som kan iakttas, mätas, vägas, analyseras på ett entydigt sätt eller prövas genom experiment. Varken rättskänsla, plikt, rättsprinciper, moral eller mänskliga rättigheter kan bearbetas med sådana instrument. Här krävs istället förmåga till inlevelse, humanistisk bildning, sinne för paradoxer och en smula intuition. Således deklarerade rättspositivisterna att ovannämnda fenomen inte fanns. De var blott övergående sinnestillstånd och skulle därför utmönstras ur rättsfilosofin. Därför kunde det enligt Lundstedt inte finnas några orättfärdiga lagar, eftersom orättfärdig hänvisade till en känsla och ingenting annat. Jag inser att ni kanske borde haft det här citatet på en PowerPoint, men om jag bara kort summerar vad Zaremba säger, så säger han helt enkelt detta att positivismen utgår från att det bara är det som så att säga, kan vägas, mätas, prövas i en experiment som är verkligt. Det är bara det rent materialistiska, vetenskapligt verifierbara. Och sådana här vaga begrepp som rättskänsel, rättsprinciper eller till och med moral, det går ju inte att väga eller mäta. Alltså ska vi ta bort allt sånt från lagstiftningen? Det finns inga sådana bitar. Det är ett av skälen att Sverige inte heller har haft en civilkuragelag, som det var en diskussion för en tid sedan. Eftersom det innebär ju att man förväntas förhindra ett brott som ännu inte är begått, eller ingripa i en situation som ännu inte har inträffat. Till exempel om ett barn håller på att drunkna, så finns det inte eller har inte funnits en skyldighet att ingripa och rädda det här barnet, för det är ju så att säga
olyckan har ju inte hänt än. Man kan inte straffas för en sån sak. Det har, hänger också ihop med det här tänkandet. Det är bara det som kan vägas och mätas. Det kan inte vara ett brott att vara passiv när någon annan ställer till det för sig. Vi har haft en sån grundtanke i svensk juridik som visserligen har börjat luckras upp en del. Men med den här långa inledningen till den här frågan, några kanske undrar vad det här har med sakerna att göra. Men det har väldigt mycket med det här att göra, därför att det här innebär att man vänder sig emot alla former av naturrätt i Sverige. Naturrätten grundar sig väldigt mycket i den katolska världen som säger att det finns givna rättigheter. Det finns mänskliga rättigheter helt enkelt, som också inte bara är så att säga konventioner eller politiska beslut. De bottnar i en slags djupare verklighet, en objektiv moral om man så vill. Och det har man i Sverige betraktat som vidskepelse. Det finns ingen objektiv moral, det är bara vad politikerna bestämmer är rätt och fel som är rätt och fel. Och finns det ingen lag som säger att det är fel att göra en viss sak, då kan det inte vara fel ens om intuitionen säger att det borde vara fel. Så om jag lämnar det här barnet att drunkna så får det skylla sig själv. Jag kan inte belastas för det, för jag har inte brutit mot någon lag, även om intuitionen säger att det är min skyldighet att hoppa i och plocka upp barnet. Det här har präglat Sverige oerhört mycket och bidrog också till att vi var extremt sena med att ratificera Europakonventionen. Det var 1994 som den blev svensk lag. Och då ska man ju betänka att den författades redan 1950. Så det dröjde alltså många decennier innan Sverige antog Europakonventionen. Och det var ju en del av paketet för att kunna bli medlemmar i EU. Men svenska politiker höll emot väldigt mycket just för att Europakonventionen har en sån tydlig förankring i naturrätten och ger oss dessa mänskliga rättigheter där samhällsfrihet är en av rättigheterna. Så det var en lång slags förklaring och historisk bakgrund till varför vi är så negativt inställda till samhällsfrihet i Sverige. Vi har helt enkelt en lång politisk och juridisk tradition som säger att mänskliga rättigheter i den meningen är vidskepelse, det är irrationellt, det är kristet om man så vill. Och Sverige skulle vara en materialistisk sekulär stat som inte ägnar sig åt sådan vidskepelse. Wilhelm Lundstedt som sagt sa att sådana tankegångar, det är lika meningslöst som en papegojas pladder. Det är bara vad politikerna vill ska gälla som gäller. Och det var precis som man landade i Europadomstolens domslut om med den här svenska domaren. Han sa att svenska arbetsgivare kräver att alla barnmorskor ska medverka i alla moment och därför är det som gäller. Det är det som högsta instans, arbetsgivaren, bestämmer. Att det sen finns texter i Europakonventionen som talar om samhällsfrihet som faktiskt står över vad arbetsgivaren tycker och tänker. Det tog man inte ens upp i domslutet. Vilket ju för mig är ett haveri fullständigt, eftersom det var just för att få samhällsfrihetsfrågan prövad som domen gick upp i Europadomstolen. Men det lyckades den här svenska domaren som sagt dribbla bort. Och där tror jag att vi behöver ha en slags klarhet, insikt i den svenska kontexten att här sticker vi ut oerhört internationellt. Det enda man juridiskt riktigt kan räkna med i Sverige, det är ju möjligen då förarbetna till lagarna. Men det här större humanistiska tankegodset som vi känner från kontinenten eller från rättsprocesser i USA där man också jobbar med de här metafysiska frågorna, det är inte någonting vi har en tradition av i Sverige. Så kombinationen med att det finns en allmän andlig vrede över allting som hotar individens eget självbestämmande, en dödens ande om man så vill, som jag tror är verksam både i abortfrågan och dödshjälpsfrågan som jag vet att ni ska tala mer om senare. Och den rättspositivistiska traditionen där man egentligen föraktar tanken på objektiva mänskliga rättigheter som står över politikernas egna beslut. De har bidragit till att den här frågan blivit så svårhanterlig, så infekterad och i det här fallet också slutade i ett juridiskt nederlag, menar jag i alla fall jag, när det gäller samhällsfrihet. Och det ger ju också lite dystra perspektiv på framtiden i Sverige. För klart, om vi har haft så extremt svårt att hantera frågan om samhällsfrihet kring abort, så är det väl ingen
djärv gissning att vi kommer att ha väldigt svårt att hantera frågan om samvetsfrihet om vi får en lagstiftning som tillåter dödshjälp. Och här är ju Kanada ett varnande exempel där det redan har förekommit att vårdpersonal har blivit avskedad för att man inte vill medverka vid dödshjälp. Alltså just det som man tidigare har sagt absolut inte skulle kunna hända har redan hänt i Kanada. Som vi står oss ganska nära i de här värderingarna. Så då är vi än en gång tillbaka till den tidiga kyrkans situation. För vår grundläggande räddning som kristna är ju inte lagstiftningen. Vi ska verka för en god lagstiftning och bedja för beslutshavare och annat. Men det kan ju komma lägen där vi måste säga att vi måste lyda Gud mer än människor. Vi måste följa samvetets röst mer än arbetsgivarens. Och där får vi nog räkna med att vi också kan komma ganska hårt i kläm i vår svenska kontext. Det är väl inte vad någon av oss önskar, men det är min möjligen lite dystra förutsägelse. Jag vet inte om jag skulle ha sagt någonting mer, men det här var vad det jag liksom hade tänkt bara som en input i den här frågan. Och Johanna ska ju fylla i, men jag vet inte om vi ska ta någon fråga nu direkt, eller det är upp till er. Ja, precis. Vår tanke är att jag ska bara säga några ord, ett par minuter, och sedan så är det öppet för frågor. Och jag vill bara tacka dig, Olof, för att jag tycker, nummer ett, vi behöver veta det historiska sammanhanget. Att det är inget nytt under solen, utan det här är förakt för livet. Nummer två, det du säger inskärper vikten av att vi engagerar oss på ett klokt sätt. Det är inte bara att vi ska liksom, alltså om vi ska ha någon debatt i samhället så ska den vara väl genomtänkt. Och nummer tre, jag hade önskat att vi fick ha en arbetsgrupp inom KLM som jobbar med de etiska frågorna, för tiden är mogen för det här och nu. Vi behöver folk som tänker igenom och gräver så att säga, i det här med dödshjälp och hur vi ska bemöta. Men hjälp finns. Dels är det så att Kalle Mäki från Finland, han finns med i etiska råd, europeiska etiska råd. Och han har uppmanat flera av yngre att engagera sig i etiska rådet när det gäller läkarförbundet. Sedan är det inte så lätt att liksom komma in där. Men vi kan också vara en röst som sådan i KLM. Och vi behöver det. Så vi behöver rusta oss med kunskap. Och vi behöver göra gemensam sak med den organisationen som du står bakom, Olof, och även Klapphamn. Alltså flera organisationer som har välmöblerade företrädare som är förankrade i historia, plus våra vänner i Finland och Norge. Så nu på måndag så kommer vi ha webbinar för norska läkare, och det är väldigt många som anmält sig kring könsdysfori. För ni vet, jag har ju engagerat mig mycket i könsdysforin, och där har jag ju ett nätverk av kristna läkare som inte, det är många katoliker som inte syns liksom i undervegetationen, har sett till att putta frågan i Sverige kring rätt håll. Så att Socialstyrelsen och SBU har kommit med helt nya riktlinjer. Och det bygger just på att enskilda personer känner sig kallade att i ödmjukhet stå upp för sanningen. Att liksom lägga fram sanningen. Så att det kräver väldigt mycket visdom i de här sakerna. Men jag bara känner väldigt starkt, alltså Olof, det är mycket som jag inte kände till och som jag inte var medveten om faktiskt, till och med när det gällde Egypten och Mose tid, att det fanns barnmorskor som stod upp för sanningen. Och jag tänker lite grann när jag möter icke-kristna på jobbet, så när vi pratar om samvetsfrihet så är det som ett rött skynke, för de pratar om arbetsvägran. Och då är det en del som menar, men då kan man väl säga att jag känner inte för att behandla
individer som är rödhåriga, är det liksom samvetsfrihet? Men det handlar inte om det, utan det handlar om människovärdet. Hur vi liksom leds av vår tro att göra gott mot vår nästa. Visst är det så, Olof? För det är det som är grejen, att det handlar inte bara om vad jag känner, utan det är så mycket starkare grund i hur jag ser på min medmänniska. Nej, men absolut. Och jag menar också att folk liksom blandar ihop korten. Ja, ja, men verkligen. Och det är ju någon slags, de här grundläggande mänskliga rättigheterna har ju en djupare förankring, och det finns en slags, ja, nästan barnslig hållning kring de här exempel som du ger. Alltså men det är som en förvirring. Man vill inte förstå, man vill inte ta in. Och det är ganska nedslående. Ja. Men självklart så är det inte bara allmänt att nej, idag har jag inte lust att göra det här. Det är ju precis som du säger, det handlar om liv och död. Och ja, men det är ju mest brännande i frågan om livets början och livets slut, helt enkelt. Mm. Vi har drygt 5 minuter att ställa frågor. Är det någon som vill komma fram och ställa fråga, eller någon via Zoom som vill ställa en fråga till Olof kring de här viktiga sakerna? Ja, varsågod, kom fram här. Tack för en trevlig diskussion och information, Olof. Karl-Johan Törnhagen, barnläkare och neonatolog i Skövde. Det var en fråga just detta. Du har varit 2 år i USA. Var det 2 veckor jag har? Ja, då hade jag inte hunnit mycket. Jag tänkte om du hade varit där 2 år så undrade jag just diskussionen. Det var den frågan, men då hade du ingen annan fråga. Men, det var mer semester nu. Sen har vi väl lite rapporter från USA till och från ändå i Evangeliska Alliansen. Men finns det en öppen diskussion i andra länder i Europa och USA? Hörde du frågan? Ja, jag tror att det man kan säga om just samvetsfrihetsfrågan, så är det så att samvetsfrihet tillämpas ju i vården i de allra flesta europeiska länder. Och det var ju också ett av de tyngsta argumenten för att ta det här fallet till Europadomstolen, att det som fungerar alldeles utmärkt i våra grannländer Danmark och Norge borde ju rimligen vara åtminstone tänkbart i Sverige, medan svenska företrädare hävdar att det är fullständigt otänkbart att införa en sån ordning i Sverige. Så att tittar man internationellt så är det ju Sverige som sticker ut. Det är ingen som helst tvekan om det. Sen har ju Kanada då på senare år rusat iväg i en väldigt obehaglig riktning i många frågor, inklusive den här. Men exakt hur det ser ut i USA, det kan variera också mellan delstaterna. Men som sagt, Det är en helt annan typ av vårdapparat. Det finns mycket privata sjukhus och liknande. Så att jag tror att frågan kommer ett lite annat ljus där. Men jag är tyvärr ingen expert på detaljerna i det. Men i Europa, som sagt, är det ju en klar majoritet av alla länder som har samvetsfrihet inom vården. Och egentligen, det är ju självklart, det står i Europakonventionen. Så att egentligen har ju vi också åtagit oss att ha det. Vi har bara struntat i det. Och det står till och med förarbetena till den svenska abortlagen att man förutsätter samvetsfrihet. Och där står det också att det är egentligen inte barnmorskan som ska utföra abort, utan det är ju läkare som ska utföra abort. Så att det finns många sådana detaljer som bara illustrerar att här har utvecklingen rusat iväg i en riktning som inte ens lagstiftarna hade förutsett. Men tyvärr, i och med att det inte står i lagens bokstav, precis som de här rättspositivisterna som jag nämnde argumenterade, de sa att det är lagens bokstav som gäller. Moraliska hänsyn utöver det är ointressanta. Och det är precis som man jobbar i Sverige rent juridiskt med de här frågorna. Tack för kompetensvar. Som sagt, vi kommer att höra om Oregon-metoden, och den uppfattar jag väl är den i Kanada? Eller jag vet inte hur för du säger att i Kanada har det rusat iväg utvecklingen. Ja, de har ju en ännu mer liberal hållning än Oregon-modellen.
Men Oregon är ju just en delstat då. Och som sagt, det finns olika regler i olika delstater. Till exempel, om jag minns rätt, är det 8 delstater i USA som tillåter abort fram till 40:e veckan. Alltså 40:e veckan. På riktigt. Det är en minoritet, men att det ens förekommer är ju hårresande i min värld. Hur resonerar de? För jag har ju förstått också att det går en skiljemur lite grann mellan republikaner och demokrater i det här med 40 veckor. Har du någon kunskap om hur... Jo, men så är det i allra högsta grad. Abortfrågan är ju en väldigt levande politisk fråga i USA till skillnad från de flesta andra länder, ska jag säga. Och Hillary Clinton till exempel argumenterade ju för abort fram till 40:e graviditetsveckan i sin valkampanj. Och det är ju en av de saker som bidrar till polariseringen i USA. Att republikanerna har haft en helt annan grundhållning där. Mm. Ja, Magnus Langren. Hej Olof. Och allihop. Jag tyckte det var en fin framställning du gjorde där om rättspositivismen, och jag tror att vi som läkare ska tänka tillbaks till den vetenskapliga positivismen inom naturvetenskapen som kom inte bara med Marx utan med Darwin, att man förstår att det hänger ihop, det här rättspositivistiska med en positivistisk syn på vetenskap. Och det har funnits väldigt mycket inom vetenskapen på de senaste 50 åren som har undergrävt den positivismen och fört fram frågan om Guds existens och design eller skapelse på ett helt nytt sätt. Och därför så finns det skäl att ifrågasätta rättspositivismen i samma sammanhang. Så det vill jag bara lägga som en kommentar. Sen tycker jag Evangeliska Alliansen har väl översatt den här Krokel-boken om tactics i diskussioner. Det är vår sista organisation, Apologia, ja. men vi står väl nära. Jo, och Johanna tog ju upp det här, hur ska man i ett infekterat läge föra en diskussion, och då tror jag just att den här boken Tactics, som den heter, jag har läst den på engelska bara, men den är alldeles utomordentlig i att lära oss hur man kan få fram och föra en diskussion framåt genom frågor i debatten. Så det var bara en kommentar. Men sen skulle jag gärna vilja att du skrev ner det du hade, så vi kunde, det du sa här, lite grann om rättspositivismen och Axel Hägerström och den här Lundstedt, hur de påverkar politiskt beslutsfattande och tänkande inom byråkratin. Bara liksom till våran lilla tidskrift. Om du kunde tänka dig att skriva ner tankegångarna. Tack så mycket. Jag har lite material kring det, så vi kan väl återkomma om det går att göra något av det. Man kan mycket väl tänka sig att det är ett temanummer om just de här frågorna längre fram. Det är inte bråttom, men viktigt ändå. Kanske under året. Mm. Då tackar vi dig Olof så mycket. Det här var väldigt värdefullt. Och så önskar vi dig, ja precis, hej då säger Anna här va? Anna Aronsson. Så ha det så gott idag. Och så hörs. Det är bra. Mm. Allt gott till er också. Hej då. Då nu tar vi en paus på knappt 15 minuter och är tillbaks här strax. Efter 11, någon minut efter 11 bara. Så nu är det paus.